Hej allesammans, välkomna tillbaka till en ny video. Idag tänkte jag prata om olika rensningsmetoder som man kan göra inom minimalismen. Så vi kör igång direkt. Jag tänkte att vi kunde börja med att definiera minimalism och det finns säkert olika definitioner. Men en definition som jag läste härstammar från konsten, där man som konstnär arbetar med att reducera olika uttrycksmedel. Men det ska då inte likställas med modern stil, utan bara en reducering av det uttrycksmedel man använder. Sen har vi även Joshua Becker, som jag kommer att prata om senare, eftersom han har ett särskilt sätt att rensa på. Jag översätter inte rakt av, men hans poäng och definition av minimalism är i alla fall att man behåller de sakerna som man värderar mest. Och sen är minimalism ett borttagande av saker som distraherar oss från dessa. Så att minimera bör ses som att optimera. Och det är även det tankesättet som jag delar. Och då anledning till att jag minimerar och kallar mig för minimalist. Så, Joshua Beckers metod. Han delar upp den i 5 delar. Han säger att man först ska börja med målet. Våra mål bestämmer våra handlingar och om vi vet vårt mål så är det lättare för oss att prioritera. Nummer 2 sen för att gå vidare är att om du bor med andra så bör du försöka få med dem på resan. Nummer 3, då ska du vara metodisk. Du ska börja med de lättare områdena och för varje kategori du går igenom så ska du ställa dig frågan, behöver jag detta? Och du ska då bestämma dig för varför du behöver detta och om du ska slänga det eller skänka det eller så. Och sen så går du från en kategori till nästa kategori och så går du så. Nummer 4 som ingår i hans metod, det är att ha kul på vägen. Det låter ju bra. Och man ska då även fira framstegen, menar han. Sen är det väl upp till var och en hur man vill fira dem. Nummer 5, slutet, innebär att du går tillbaks till det du började med, det vill säga ditt mål. Och sen utvärderar du om du har nått dit du ville. Så det är Beckers metod. Sen har vi ju då den välkända KonMari, eller KonMari, jag vet inte riktigt hur man uttalar det. Hon har ju en serie på Netflix som säkert många har sett som är intresserad av minimalism. Och hela hennes metod går väl mer eller mindre ut på det här med att man ska ta upp varje föremål för sig och fundera på om det sparks joy. Och om det gör det så ska man behålla det. Man ska inte riktigt se minimalism som ett sätt att göra sig av med saker utan snarare att fundera på vilka saker vill jag ha i mitt liv. Det liknar väl lite hur Joshua tänker på det. Att man det man verkligen bryr sig om är också det man har. Men i alla fall, KonMari eller KonMari, hon är lite mer beskrivande i hur man ska gå tillväga. Och hon säger ju det att man ska samla ihop allting i hela hushållet som en kategori. Till exempel samla upp exakt alla pennor du äger och rensa därefter. Samla ihop alla lampor du har och rensa därefter. Så att du inte rensar rum för rum eller använder ett rum som en kategori liksom. Även här så säger hon ju att du ska börja med lättare saker. Man ska börja med värdeföremål eftersom det sällan är väldigt sentimentalt. Sen ska man gå vidare till elektronisk utrustning och så fortsätter man så tills man når det sentimentala till slutet. Och som sagt, hennes fokus är på vad du vill behålla, inte vad du ska göra dig av med. Här ska man ställa sig frågan för varje objekt man tar upp. Does this spark joy? Blir jag... Får jag någon... Jag vet inte hur man översätter det på svenska. Men vi fattar säkert. Nästa metod är The Minimalist Game av Ryan och Joshua. En annan Joshua då. Och det är som sagt ett form av spel för att göra sig av med mer saker. Och det går ut då på att första dagen i månaden så rensar du ut en sak. Dag 2 så rensar du 2 saker. Dag 3 rensar du 3 saker. Ja, och så vidare. Sen den fjärde metoden heter 4-box method. Och det går ut på att du har 4 boxar som får kategorierna skänka, slänga eller då återvinna. Någonting du inte har bestämt dig för, så en obestämd låda och put away-lådan. Liksom det här vill du ha. Och då kan man välja att ta det långsamt. Att du går runt i ditt hus och plockar upp saker under dagen som du lägger ner i dessa lådor. Eller så kan du också gå all in och bara liksom, nu ska jag rensa och sen så tar du upp alla saker i rummet och liksom, men det vill jag ha i den lådan, det vill jag ha i den lådan, det vill jag ha i den
lådan och så vidare. Och medan man gör detta så bestämmer man ju också vad det är man vill behålla och vad det är man vill liksom göra sig av med. Och då är också lite poängen att man i största möjliga mån ska försöka undvika den här obestämda lådan. Därför då har du fortfarande inte tagit ett beslut om du vill ha kvar saken eller göra dig av med den. Sen så finns det en annan metod som heter metoden, eller one method, jag vet inte riktigt. Och den går ut helt enkelt på att du bestämmer dig för att du ska rensa bort en sak varje dag. Det kan ju vara ifall man vill påbörja sin minimalistresa men inte riktigt vet var man ska börja och man vill ta det långsamt och man vet att man har mycket grejer. Då är det helt enkelt så att du tar upp en sak varje dag och bestämmer dig vad du ska göra med den. Det här kan vara liksom, nu sa jag en sak, men det kan vara en sak, men det kan också vara en påse med saker. Det kan vara en kategori som du har valt att rensa bort. Så att det behöver inte vara liksom en sak egentligen per definition, utan det kan vara en påse med 10 saker i. En rolig metod, det är packa-partyt. Det vill säga du rensar som att du ska flytta. Du packar ner allting i lådor. Sen så tar du bara upp saker efterhand som du behöver dem. Och det som sen då är kvar efter, du får väl bestämma en särskild tid, men den här metoden föreslår 1 till 2 månader. Har du inte använt det då under den här tidsperioden så kan du slänga eller skänka det. För att då anser man att du inte behöver det. Sen får man såklart tänka på att till exempel högtidsdekoration. Det är klart att du kanske inte använder det om du gör det här i juni månad liksom. Så, ja. Den sista metoden jag tänkte gå igenom heter 20-20-regeln, eller på svenska så blir det kanske snarare runt 200/20-regeln. Den handlar egentligen om tid som värde och pengar som värde. Den kommer väl ursprungligen från USA. Det står den första 20 för dollar och den andra 20 för minuter. I svenska kronor så tänker jag väl ungefär då 200 kronor och 20 minuter. Det som då är liksom själva grundpelaren, det är att om du kan köpa en sak för mindre än 20 dollar eller 200 kronor under loppet av 20 minuter så gör det inte så mycket varken av din tid eller av din ekonomiska status att göra det av med den. Du har liksom råd med det. Och jag tror att man snarare ska tänka den här metoden som ett tillägg till en annan typ av rensningsmetod. Att liksom om det är en sak som du verkligen funderar på att jag vet inte riktigt vad jag ska göra med den här saken. Och nu, det kan ju inte gälla sentimentala saker såklart, men om man funderar på om man ska göra sig av med, jag vet inte, en hammare. Liksom, behöver jag verkligen en hammare? Skitdåligt exempel, men ja. Då är det så här, kan jag köpa den här om det nu skulle vara så att jag saknar den? Ja, det kan jag nog göra under 20 minuter för under 200 kronor. Jag testar att skänka den och se om behovet uppstår senare. Och det kanske det inte gör. Så det är väl liksom det metoden går ut på. Kanske som att vara då en liten hjälp när det blir svårt. Så det var de metoderna som jag tänkte ta upp. Så ni får väl se vad som passar er. Lycka till med ert rensande. Så hörs vi. Hej då!